Det är ett drömmål igen av Zlatan Ibrahimovic som gör 1-0 för Sverige på volley. Och det är ett drömmål som är så läckert som så få andra kan göra. Och Ibrahimovic ser till att frälsa de 20 000 åskådarna. Titta Ralf runt omkring dig hur de står upp och jublar och sjunger när Sverige tar ledningen med 1-0 mot Frankrike. Så väl avväckt en volley från Zlatan Ibrahimovic. Så superläckert det är. Åh, så härligt att se. 1-0 till Sverige. Ja, det är helt suveränt mål. Det som sätter igång det hela var ju...